Tjena igen, så tillbaka med ännu en liten video av SHL-snack där jag går igenom alla 14 SHL-lagen inför säsongspremiären den 14 september. Idag ska vi gå igenom Malmö Red Hawks, vi ska gå igenom deras nyförvärv, tre stycken nyckelspelare, ska ta fram en talang som jag tror kommer kunna blomstra ut i år. Och sen ska vi gå igenom lite hur gick det förra säsongen, tror det kommer kunna gå bättre den här säsongen. Vi går igenom allting i den här videon. Malmö Red Hawks hade ju en otroligt tung säsong förra året. De kom sist, men Thomas Kollar är kvar som tränare. Han var pressad förra året, men han klarade dem till slut. Till slut klarade han sig kvar. De slog ju ut Brynäs där i den här playout-serien som var extremt spännande. Men de klarade sig kvar, men de kom sist. Och det var ju en tung säsong. Man kollar in lite statistik från förra året, så har de ju tappat en sån som Sylvegårdarna, har de ju tappat Carl Söderberg, lagt av och så vidare och så vidare. Händemark är då kvar i alla fall, men en sån som Marcus Sylvegård kommer ju vara ett stort tapp. Söderberg också är ju, var ju ändå fortsatt väldigt bra, men han har gått i pension nu. Och de har också tagit in en hel del nya spelare i sådana fall. Det har de gjort. En sån som jag tycker ser väldigt spännande är Janne Kukkonen. Han är då en spelare 25 år. Och jag minns den här grabben när han var i liksom New Jersey Devils. Jag gjorde ett G-mode, franchise mode på NHL 22 måste det varit med New Jersey Devils. Då var han i laget och han var väldigt bra. Jag minns den här grabben, han var 25 poäng på 50 matcher gjorde han här för liksom bara två säsonger sedan. Jag vet inte riktigt vad hur han hamnat i Malmö till slut. Men alltså, jag tyckte han var en bra talang här. Kom upp, gjorde mycket poäng här. Helt okej säsong här. Hamnar i Schweiz förra säsongen. Gör ändå ganska många poäng. Och i år han hamnat i Malmö. Alltså, det ska bli riktigt spännande att se den här Janne Kukkonen från Finland. Det ska bli väldigt intressant att se. Jag tror han kommer kunna göra det väldigt bra. Det tror jag faktiskt. Spännande spelare. Som har någon potential att göra väldigt mycket poäng i ligan. En nyckelspelare har tagit ut är då Fredrik Händemark. 30 år har han blivit nu. Men han har man ju förväntningar på sig nu att han ska komma tillbaka här alltså. Han förra säsongen var tung. Säsongen innan det var inte heller superbra heller skulle jag väl säga. Men jag skulle säga att han förväntar mig mer utav han nu. Man vill ju se den här säsongen här. När han var 19, säsongen 19-20, då var han ju extremt bra. För Malmö, helt otroligt bra. Åkte över till NHL, fick några matcher i San Jose, kom tillbaka senare och han är ju fortsatt bra, men jag vill att han ska liksom steppa upp en nivå till, visa att han har den här 38 poängsäsongen. Den var ju väldigt bra. Det är en verkligen nyckelspelare för Malmö som måste kliva upp en nivå till nu, speciellt nu när en sån som Carl Söderberg har lagt av. Då tycker Händemark måste steppa upp ännu mer om de ska komma högre upp i tabellen den här säsongen. En tredje nyckelspelare då är då Kim Rosdahl, som jag minns väldigt bra ifrån Oskarshamn, speciellt när han var väldigt bra där. Kom ju upp här den här första och andra säsongen i Oskarshamn, då var då han ju var ju svinbra. Sen gick han till Rögle, det gick åt skogen förra säsongen kan man säga. Han gick sedan till Malmö mitt under säsongen och var inte jättebra heller, va. Nu hoppas jag verkligen kommer tillbaka till Oskarshamn liksom... formen om man säger så i Malmö då. För det är en väldigt bra spelare. Det är liksom, ja, vi får det är upp till bevis nu lite här. Om han liksom har varit bara peak lipsad han här liksom. Och har verkligen gått ner sig i form senaste tiden. Eller har han fortfarande den här talangen kvar. Liksom 38 poäng, 18 mål. Han var ju riktigt bra där i första perioden i Oskarshamn vet jag ju. Så det är en nyckelspelare som verkligen också måste kliva upp där. Det är många spelare i Malmö som liksom de har kvar som verkligen måste steppa upp en nivå känner jag här. Om de ska ta liksom komma högre upp i tabellen än 14 plats. För jag tänker att de satsar nog högre än 14 plats i år, det hoppas jag. Så det är en spelare som måste steppa upp. Talang jag har valt då, Anton Wahlberg. Riktigt spännande spelare, 18 år bara. Blev draftad av Buffalo, 39 overall i somras i andra rundan. Fick den då ett par matcher i SHL förra säsongen. 17 matcher, 4 poäng och några i matcher i den här playouten också. Har ju redan skrivit på ett NHL-kontrakt här, utlån den här säsongen. Hoppningsvis var han mycket speltid, för det är en spännande spelare. Jag hoppas han kommer med i J20-laget också. J20-laget också, by the way. Ser riktigt spännande ut, eller hur? Det finns många talanger där som är 04-05 år i Sverige. Det kommer nog bli en riktigt fin
fin trupp vi får ihop till JVM. Hoppas det går bra också då. Men jag hoppas han är med där. Hoppas han får mycket speltid. Jag tror det är en spelare som kan växla ut och ha en ganska fin säsong. 18 år dock bara. Men ändå 1,91 är ändå ett stor, tung center. Mycket potential. Men de har ju också gjort lite andra spännande nyförvärv. Lauri Pajuniemi, också en annan spelare som var i AHL förra säsongen, kommer till Sverige och i Malmö nu och hade ändå ganska bra stats i AHL förra säsongen. 23 år gammal liksom, sätter man ihop han och sen Kukkonen i en kedja och sen en annan liksom center eller något sånt, kan också bli en riktigt fin kedja det. Jakob Galvas också spelade i AHL där förra säsongen. Kan säkert vara ganska bra. Vet väl inte så mycket om han just nu, men helt okej okay liksom. Man vet aldrig med de här AHL-gubbarna. Vissa blir ju svinbra, vissa blir lite so-so. Men det är lite såhär, och Alan Quinn tog de in från Ontario i AHL-lag, plockar de han ifrån. Sen har man ju såhär William von Barnekow, några andra talanger sådär. Hur tror du det kommer gå i år? Alltså det kommer nog vara en tuff säsong, men jag tror inte de kommer på 14:e plats i alla fall. De kommer vara kring strecket skulle jag säga, om inte den här Janne Kukkonen totalt dominerar. Men ja, vi får väl helt enkelt se. Det enda liksom lilla faran jag känner kring han är att han var liksom i NHL, 25 pinnar på 50 matcher, sen kommer här och sen liksom ett steg ner till schweiziska ligan. 31 poäng där är väl ändå ganska bra. Sen tycker jag ändå Schweiz är högre än SHL liksom. Så ett steg till ner till liksom så, som var sämsta laget. Eller ja, de var inte sämsta laget. De var näst sämsta laget i SHL förra året. Liksom det är liksom, man är på toppen så ett steg ner, ett steg ner. Hur är motivationen då? Men i vissa spelare kan motivationen svika då. Men hoppningsvis gör inte det för Kukkonen, för jag tror han skulle kunna gå in och dominera om han hade motivationen och hittade några bra lagkamrater där, så kan det nog bli svinbra med lite unga talanger kring där, med liksom Anton Wahlberg får en del speltid och lite sådär. Tror det kan bli spännande. Det kommer nog vara en kamp om sträcket i botten tror jag i år igen tyvärr, om inte några spelare verkligen nu kliver upp. Men jag tror det kommer en tuff säsong. Hur tror ni kring Malmö Redhawks? Hur kommer det gå för dem i år? Som sagt, jag tror det är en tuff. Kanske de kan komma 12 typ. Det är väl det jag skulle säga. Tuff säsong. Men ja, det ska ändå vara spännande att följa några av de här spelarna tycker jag. Är det någonting jag missat i den här videon får ni gärna kommentera det. Är det någon supertalang de har i 20? Är det bara kommentera. Är det någon som har varit svinbra på försäsongen? Kommentera det. Hur tror ni det går för Malmö i år? Kommentera det också. Men det är allting för den här videon. Lite SHL-snack kring alla SHL-lagen kör vi. Men är ni här får ni gärna tumma videon. Så ska jag vara nya här. För allting för mig. Så hej.